Åh, oh, oh, jäklar, de här, de här. Åh, oh, stäng där, shit. Stäng där. Eller, kom in, du, kom in först. Du, kom in, du. Då, god afton, gott folk, gott annat, välkommen till en alldeles sprudlande video på kanal. Jag heter Tome och anledningen till att jag pratar lite tystare i det här introt än vanligt är för att det är fullt av monster borta, ser du dem väl? Ja, jag står sitter här på stenen och kikar. Alltså, mm-hmm. Det är två sån här spindel, vet du vad, tusen. Ja, exakt. Men, ja. Och jag har sett i alla fall tre sån här små också. Ja. Oj, där nere till vänster har vi också, oh, nedanför där oss. Har vi en liten miniboss. Alltså, vi är djupt inne i fiendeland, känner jag. Ja, det, verkligen. Vi ska alltså dit bort när ni ser de här två flaggorna och det där lilla huset. Där har vi våra nya bas. Men vi måste försöka ta oss dit på något vis. Som ni ser, var jättelite liv. Eller jag har lite liv i alla fall. Ja, det är väldigt, väldigt... Okej, om du följer efter det här då. Om du kommer hit nu. Nej, Kommer han, eller? Han sprang till, men jag... Okay, shit, det ner här... Ja, nu får vi verkligen köra smyguppdrag. Ja, för verkligen. Att vi har inte kraft och gear till en fight. Precis, och... Om ni kollar in vad jag har med inventory. Jag har typ ingenting. I förra avsnittet på Emils kanal. Är det någon här? Nej. Så. Åh, där nere. Tack. Han bakom dig, precis bakom dig. Okej, vi drar ut vattnet. Kommer vi vattnet? Ja, just det. I det avsnittet bakom dig, bakom dig. Jävlar, vad rädd jag vart. Jag hugger den. Nej, jag missar. Han kommer efter mig, Jävlar, jag vill inte bli huggen. Det är inte bra, Han kommer från alla håll. I vattnet, Tommy. Hoppa i vattnet, Tommy. Tack, Tommy. Och jag måste bra, spara energi. Shit. Okej, kom in i vattnet. Kom in i vattnet. Shit. Så ja. Vilken tur att de inte kan simma. Så jag fick inte tillbaks något. Alltså jag hade ju så mycket bra så här väskor och grejer som jag hade tillverkat. Och jag har ingenting nu. Det känns så jäkla värdelöst, alla vapen och det. Så vi gav oss ut på det här äventyret då. För er som inte har tittat tidigare så var vi ute i grottorna. Ja. Och härjat. Så jävla surt alltså. Och så kom vi ju upp då. Vi vet inte riktigt vart vi kom upp heller. Eftersom vi fick ta en första bästa utgång. Exakt. Jag tror faktiskt att vi är ganska nära där vi gick ner. Ja, jag tror också det. Att vi simmar väl över här. Ja. Känns det som. Exakt, så vi är relativt nära. Men jag tänker vi håller oss på den här sidan av ån så länge. Ja. Jag är helt beredd att hålla med där. Ja, det känns lite tryggare. Det är verkligen att vi tål ju inga fighter. Alltså, det är verkligen på gränsen nu. Exakt. Så, vänta, kan man äta dem här? Den där kan man äta, tror jag. Nice. Åh, knapprysen. Så. Jag ryckte till av dem. Ja. Gjorde du? Nej, jag har varit skadad av det. Crap. Nej, inte jag. Va? Du lurar mig att äta. Ja, men vänta, här, du här kanske... kan vi plocka upp. Hade du andra bär? Ja, jag hade vita, ja. Jaha, okej, vi får inte samma. Fan, skumt. Okej. Jag vet inte vad jag ska säga. Jo, vi ska dra oss hemåt nu. Och jag tänker att om vi nu kommer hem i trygghet... Ödla! Får jag... skitsamma. Jag har ändå ingenting att grilla dig på. Om vi kommer hem med kläderna i behåll, säger man så. Med hälsan i behåll, säger man. Kläderna. Kläderna kan jag ha... klara mig både på och utan. Men i så fall tänkte jag att jag ska bygga lite grann, eller vi ska bygga vidare lite grann på vår bas. Efter så här långtids äventyrande så känns det bra. Ja, och nu slog det mig, tänk om vi har påhälsning på basen. Just det. Vi har varit borta väldigt länge nu. Ja, vi har varit borta otroligt länge. Väldigt länge. Ja, det ska bli spännande att se. Just det. Så ja, så att i och med de där bären så tappar jag ännu mer liv. Sorry, alltså. Nu är jag nere, alltså, men det var att jag inte dog. Tänk om du hade gjort det, vad drygt. Alltså shit. Vi får dra oss hemåt. Vi har ju ingenting i förråd, vi har ingen förråd eller något hemma i basen. Nej, det är det också. Ja, just det. Ja. Låt oss se. Ja. Alltså jag är fortfarande lite nyfiken på vad den här plätten är för något. Ja, den är lite skum. Ja. Men har vi tur så har det i alla fall regnat. Så då har vi vatten i våra skal. Bra snack. Fast det, och jaga mat kan vi göra. Det är ju egentligen att jaga blommor då. Jaga blommor nu. Ja, plocka blommor. Ja, plocka blommor så att vi kan göra medicin. De här exakt. Då, går de oj då, där? Okej. Vi är uppe här i deras bas. Oj.
Vi glider här på vänster sida, för vi måste ta oss över på andra sidan på något vis. Ja, just det. Det var här vi gick tidigare, ja. Och här okay. har vi lite mer kläder. Här har vi varit ju. Ja, exakt. Det var här vi gick förbi. Mm. Så då vet vi att det... Jag ska plocka upp lite mer. Det borde vara lugnt. Ja. Så. Wow, håll på att ramla ner. Nu börjar det bli mörkt här också. Ja, det börjar det bli. Okej, vi springer väl över hit då? Ja, vi håller oss här vid utkanten. Ja, precis. Hur ser det ut med livet för dig nu, Emil? Jo, alltså det ligger kvar i alla fall. Det har inte gått ner mer. Åh, de är bakom dig, Emil. De är bakom dig. Shit, vad äckligt alltså. Ja, shit. Jag hörde dem inte ens. Nej, jag hörde dem inte heller. Men jag bara, av en slump så... Ja. Försöka skrämma bort dem. Shit, jag har ju slut på energin också. Okej, jag tar den, Tack för den, tack för den. Okej, har vi någon fler? Okej, alltså vi är precis vid deras bas och risken finns att... Jag har en energy mix, så jag kunde dra i den. Kan vi hoppa ner i vattnet på något vis? Ja, finns det då? Ja, de är hur många som helst. Ja, hoppa inte ner här bara. Det... Okej. Shit, var ska vi? Kan vi komma ner här? Ner i vattnet. Nej. Vi kommer ner här? Och här kommer de är efter oss, tror jag. De är efter oss. Okej, ut i vattnet. Går det härifrån? Nej, det går. Du hoppade lite för tidigt. Ja. Och du tar... Ja, jag springer här. Okej, hur långt har vi kvar hem nu? Det är nog en bit. Ja, du kan, här kan, om du simmar en bit till så kan du faktiskt ta dig upp, tror jag. Ish. Ja, och du borde kunna göra här. Ja, jag fick panik. Jag slängde mig bara. Ja, men det gjorde du rätt i. Alltså, i och med att vi har så lite liv, hörni. Ja. Så är det ju som så att en smäll av en vanlig sån där liten, alltså man dör ju. Ja. Och då tappar, tänk om vi tappar gearen igen. Ja, det hade inte varit värt alltså. Nej, det vore förödande. Där, och där kommer du och glider. Ja, jag skulle kolla om jag kunde hoppa upp där. Kommer du upp här nu? Jag hoppas det. Ja. Men är det där våran udde där? Jag tror att jag ser den. Är det det? Eller är det den bredvid våran udde? Ja, det är nog bredvid i så fall. Ja, simmar du vidare eller? Ja, jag simmar vidare. Jag tror att det blir ganska nära ändå. Så tar jag... går jag den här uppe i vägen här. Oh, hoppas inte det blir någon havsmonster i alla fall. Ja, just det. Då... Okej, fan. Då är jag helt hjälplös. Jag kan ju inte ta mig någonstans. Nej, du kan inte göra någonting då. Så jag håller tummarna. Vart är den någonstans? Det är här nere. Ja, där. Jag ser dig. Ja, jag simmar vidare. Jag når snart land. Jag tror inte det är våran ö. Utan det nej, är det är inte våran. Det är ytterligare än, ja. Mm. Men här var det blommor, kanske. Nej, det ser bara ut som... Blommor och bin. Ja, jo. Nu kan jag springa längs stranden hela vägen här. Kan du det? Ja, men vad bra. Då kan jag kolla så att inte de kan attackera oss från den här vägen. Ja, då kan du utvärdera lite där. Ja. Okej, nu ska vi se hur våran bas ser ut. Håll tummarna för att de inte har rört den. Ja, verkligen. Okej, än så länge ser det bra ut. Ja, men vad bra. Den här vägen går inte att komma in. Okej. De står utanför vår bas och glor. Gör de? Jäklar. Ja, jag drar den här vägen, tror jag. Oh, oj. Shit. Hoppas det har regnat. Nej, det har inte regnat en droppe. Har det inte regnat någonting? Åh, herregud. Ja, men i och för sig, du har ju din vattenpouch i alla fall. Eller din lilla vatten... Ja, 34 kvar. Jag måste nog... Nej, vänta lite till. Okej, vad kan vi göra då? Bara så snabba... Ja, här stod det också. Nice. Ja, jag har ställt ut lite. Vi tänder en eld. Ja. Vi börjar där. Okej. De står alltså utanför, men våran bas är inte pajad, eller? Nej, de hade inte ens rört. Han bara stod utanför och glodde. Jag vet inte fan vad han höll på med. Okej. Men... ja, vi skulle kunna göra så här att... om vi glider upp tillsammans... Om jag gör så att min... du vet, man kan göra så att yxan brinner till exempel. Ja. Ja, vi har pilar här om du vill ha också. Ja, jag har ingen... Ja, det är jättebra, men jag har ingen, ingen pilbåge. Hur gör man pilbåge då? Det är väl bara pinna, pinna och rep. Och... Jag kan göra en åt det, tror jag. Nej, hur... Snowshoes. Ja, jag gjorde den. Ja, det var snowshoes, just det. Vi ska kolla, jag kan kolla upp det. Ja, nu, jag fixar det. Ja, nice, snyggt. King. Så har du massa med pilar där. Underbart. Då gör vi som så att vi glider upp och ser om vi kan förgöra den där jäveln. Ja. För vi vill inte att han ska springa från vår by här och skvallra till hans kannibalpolare. Jag ska bara gå ner här och spara innan vi gör någonting. Ja, smart. Så att det inte händer någonting. Vi har typ inte spart seriöst på typ
4 avsnitt eller så, 3 avsnitt. Har inte vi sparat. Vilken resa, alltså shit, vi skulle bara ut och titta området. Ja, kolla efter, ja, vi skulle kolla efter lite vatten till att börja med. Ja. Och ja, vi får se, jag snackade om att jag skulle hålla på att bygga det här avsnittet också. Vi får se om vi hinner med det, men vi ska börja i alla fall med att se om den här kannibalen utanför. Åh, rådjuret brinner! Va? Åh, jäklar! Han stängde elden och dog. Nej, vad nice! Ja, oh, nice. Nu fick jag lite kött. Ja, jag kommer upp. Jag ska bara plocka köttet. Jajamän. Så. Bra, min kompis. Bra, bra, bra. Där springer vi upp. Jag ska... Har du tänt på? Jag tror att det var eldpilar där med för dig, va? Eller var det? Det... Arrows står bara. Så det är inget speciellt. Okay. Nej. Nej, då var det vanliga. Då hann jag inte göra. Vi ska se. Så. Då kan, han kan faktiskt ha dragit. Jag tror inte han är kvar här. Ska vi bygga? Hur mycket behövs det på tornet? 17 stycken. För jag tänkte vi har logs här. Ja, vi kanske ska börja med att bygga ett torn då. Ja. För jag har faktiskt mer logs här utanför. Vi bygger det här till hör, där jag står nu. Ja, precis. Så gör vi som så att vi då får i alla fall ett torn färdigt. Ja, för det är jättebra att kunna kika. Vi har 11 av 20 där nu. Ja, okej, okay. För då kan vi stå liksom på avstånd och skjuta dem utifrån. Det är jävligt nice. Så. Men du, hur kommer man upp i det där tornet? Jag kommer bygga... Man kan sätta dit ett rep. Ja, smart. Riktigt smart. Ja, men det är bra att du tänker ändå. Åh, jäklar, de här! Åh, stäng dörren! Eller, kom in du, kom in först. Kom in du. Så, ja. Åh, okej, nu skulle okej, vi behövt komma upp där. Behövt, just det, vi kan inte skydda oss nu, nej. Nej. Vänta, jag glider runt lite och kollar. Åh, han kastar eld. Åh, shit. Nej. Hörrni. Åh, nej. Ja, de är hur många som helst här. Vi har ingen liv än. Nej, jag har ingenting. Okej, men kan vi stå här och skjuta dem då? Nej, det kan vi inte heller. Vi måste göra det bästa där, för de kommer riva våra mur annars. Jag har molotovs, ja, exakt. Men du, om vi glider runt på, om du glider ut på den sidan och glider ut på den här sidan. Så ska du hugga dem här. Ja, vi måste fixa det nu. Vi måste fixa det. Illa kvickt alltså. Vi går ut och tar dem nu. Ja, jag skjuter. Jag springer ut. Jag kan säga, jag måste. Vart är de alltså? Oh. Här har vi en. Jag skjuter på honom som 17. Ja, missa. Alltså, drog han precis. Fan! Ja, vi måste försöka men det bort är ju mer. De här små gör inte så mycket. Men. Oj, där stod jag! Åh! Oh. Fick du han? Åh. Åh, nice. Okej, vi har en till här någonstans. Nära. Ja, de skriker som tusan. Men okay. Det är tur att vi har lite spikes i alla fall. Ja, vi har lite skydd här i alla fall. Jag sätter upp lite mer så gott det går. Ja, jag också det här. Åh, jäklar de skriker. Jag skulle behöva dra in de här logsen i alla fall. Mm, gör det. Sådär. Slänger på perfekt. Ja, så går vi in nu. Jag drömmer in den. Så kanske vi kan göra klart tornen nu i alla fall. Har du rep på dig? Jag tror det. Jag har inte hunnit kikat nu. Varför nej. Inte... Ja, måste du lägga ner dem. Va? Jaha. Okej. Okay. Så, ja. Ja, perfekt. Jag springer in och trycker upp det här tornet. Ja, jättebra. Ja, de rör sig upp i... Ja, stäng dörren efter mig. Jag ser att de är här. 7 stycken till. Åh, han är precis utanför. Okej. Okay. Jag stoppar upp här igen. Vi försöker göra klart det här tornet nu bara. Ja. Ja, jobba. Fast vi måste göra ett rep också. Just det. Så ja, nu är den färdig. Och så ska jag bygga ett rep här, så kan du vara redo med det. Ja, just det. Ja, precis. Ja, han står precis utanför. Ja, de slår. Vad fan gör jag rep då? Där. Boom. Så klättrar jag upp. Ah, jag kan inte göra det. Jo, nu. Nu. Nice. Perfekt. Åh, jag är jättehungrig och törstig. Ja, vi får stå båda här uppe nu. Åh, shit. Vi tar den här, eller ska vi ta närmsta. Ja. Nice. Så ja. Sänkan. Sänkan. Så ja, ta biffen nu. Ja, precis. Nu tar vi honom. Nice, får bra. Mata på. Så ja. Nej, ja, nu kan det vara många träffar till nu. Kom igen nu, Legolas. Nice. Så ja. Vänta, då slår någon annanstans. Här nere. Okej. Okay. Ja, dra ni, dra ni! Er boss är död nu. Ja, stick iväg. Just det. Nice.
Så, han står bara still nu. Alltså jag måste, ah shit. Aha, oj. Jag håller på att dör av hunger. Vad är det du behöver? Hunger. Åh, shit, okay. Vad lite liv jag har. Men du, dra ner och käka. Jäklar, jag trodde inte jag hade så där lite. Oh, alltså det är på bristningsgränsen. Det är helt grått på över hela kom min skärm nu. Kom igen, skynda. Åh, jag fick tillbaka lite liv. Nice. Vad bra. Åh, ja, just fast det. Hugger en gång till, då vet du fasen är du. Ät. Jag har ju ingenting, jag måste grilla den också. Kom igen nu. Släng på kött. Åh. Klarar du dig? Nej, jag har inte hunnit äta än. Så om du hugger en gång till, då vet du fasen. Ja, oh, shit alltså. Jag står där och väntar i alla fall. Nice. Hörru, jag tror att vi den värsta vågen är borta här nu. Oh. Jag springer bara ut och hämtar pilarna där. Åh, nu kan jag äta. Nice. Åh, jag fick upp direkt. Och kroppar. Jag har en här på grillen också om du behöver ha. Ja, perfekt. Jättebra. Jag ska bara samla ihop kropparna här. Dödar inte vi flera här? Två, va? Ja, minst måste vara dödat. Ja. Såg bara en här. Tusen. Ja, där. Han var så kamouflerad. Det är tre har vi. I gräset var han jättekamouflerad. Så. Ja, nice. Jag håller elden igång här till dig. Jag tror vi har besöken. Fan alltså. Bort. Åh, nej, de kommer in. Jag har 9 pilar. Crap. Oh, okej, okay. Är du där nere? Ja, jag plockar okay. På mig en jävla massa pilar. All right. Så här gör vi hörni. Att jag tror vi gör en bonfire här. Där. Fan, skulle vi haft fler pinnar. Fan, de håller verkligen på här och. Har du? Ja, vi får gå upp igen och försöka skjuta dem. Ja, just det där, ja. Ja, du gjorde ju ett torn. Ska men jag att de inte ger sig. Ja, precis. De är, det är ju många attacker nu. Där, ja. Nej. Ja, de ger sig på våra spikes i alla fall. Ja, det är bra. De tål jävligt mycket. Oj, han med eld så att han inte kastar. Ja, han kommer kasta hit snart, tror jag. Försök ta han. Fan. Ja. Jag tar biffen igen nu. Och så missar jag. Jag missar också. Där. För får vi bara biffen så drar väl dem. Ja, det känns som det. Ah, nu rör han sig. Okej, låt han hoppa. Oh, jäklar. Så där ja. Bort nu då. Stick nu. Du kan dra du med. Ja, han där kan vi skjuta på också. Åh, precis. Åh, nice. Jag kan inte ha mycket pilar kvar nu alltså. Nej. Nice. Det var på sist. Åh, den där tjejen också. Nej, jag missar. Ja, vi får gå ut och hämta sen. Ja, jag kan inte ha mycket pilar kvar. Så nice. Nej, jag har inga kvar nu. Fan. Jag skulle kunna gå ut och försöka döda henne. Död. Hörrni, så är det nu. Att det här får faktiskt avsluta dagens avsnitt av The Forest. Glöm inte att ni kan gå in på Emils kanal och se nästa avsnitt redan nu. Det är skitnice tycker jag att vi gör så här, Emil. Ja, det är optimalt. Behöver du hjälp där ute nu? Tänk dem. Jag väntar. Just det, kanske inte ska stänga här för dig. Och om ni kanske vill se något annat på min kanal så kommer jag här att länka två stycken videos. Den översta är mina Sims-videos. Just den här Sims-videon så har jag precis blivit pensionär faktiskt. Nämen. Och på den här undre så kan ni se ett annat överlevnadsspel som heter Stranded Deep. Så hoppas att ni har haft kul här idag, så ses vi som vanligt nästa gång. Ta hand om er och tjing tjong! Hejdå!